Det som var fel. Sen anar jag. Ja. Nu höll jag på att säkra när jag sprang fram och grejer. Jag vet inte vad jag höll på med som tog. Och så när jag rackade ur den. Ja, stanna till där. Jag trodde det var det som var fel. Sen anar jag. Ja. Nu höll jag på att säkra när jag sprang fram och grejer. Jag vet inte vad jag höll på med som tog. Och så när jag rackade ur den. Ja, stanna till där. Men eftersom man inte kollar på resultaten nu. Är någon av er som vill komma här? Så, här nu. Så greppar ni in i vallen och håller så. Tack! För du ville byta. Fortare Peter! Stand by. Jävla långa ben. Jag lyfter inte på foten så är jag ändå uppe på den. Ser den att du vet alltså? Ja. Det är släckt. Jag märkte ju sista sekunden. Här finns det ett sånt.